Här har vi dem, de fantastiska fetaostarna direkt ifrån Coolios fetaostfabrik här i närheten. Mm. Och nu är ju vi på den här lilla bakgården till Tanassis taverna i Policastro. Och här ska vi då få laga till två stycken rätta på fetaost. Det här känns otroligt trevligt. Mm. Att få vara i den här miljön. Mm. Och vad ska vi då laga idag, Johanna? Jo, jag tänkte ju så här att fetaost är ju god både när den är varm och när den är kall. Så vi ska göra en rätt med pumpa. Som jag har redan rostat färdigt lite grann. Och där ska vi på med fetaost och lite bröd och grejer. Och in och rosta det lite till så vi gör en varm pumpa- och fetaostsallad. Och sen ska vi även göra en kall sallad. Och då tänkte jag att vi ska använda de här härliga persikorna. Och gurka. Vi ska göra en god vinägrett och vi ska ha mycket färska örter och sånt. Och sånt. Mm. Ja, det tror jag det låter helt underbart. Men då kör vi igång. Mm. Men det här blir härligt för då får vi lite crunch från det här brödet när det rostas. Och sen får vi det här krämiga, härliga som dina fetaosten tillagas i ugnen. Har du någon speciell relation till feta? Har du någon favorit, något minne eller så, Johanna? Jag tycker att man ofta äter det just på sommaren. Att det känns som en väldigt somrig ingrediens. Ja, det är den här sältan och syran som så passar så bra. Man är vid havet, man har badat och man vill ha något lite salt sådär, så det är väldigt härligt med dem. Jag brukar också kombinera med lite vattenmelon. Det tycker jag är en fantastisk smakkombo. Gott. Jag älskar den. Kan man göra små tilltugg till och med. Bra Måns, då ska vi langa in den här i ugnen. Då kör jag in den i ugnen. Tavernan, och sen ska vi fortsätta med sallad. Ja, då står pumpan i ugnen med sin härliga fetaost. Vad ska vi hitta på nu? Nu ska vi då göra också en kall sallad. Mm. En väldigt somrig och härlig sallad med fetaost. Mm. Och den är ju med persikor som du ska få jobba lite med. Mm. Och gurka ska vi ha. Och så ska vi göra en vinägrett till. Och örter såklart. Mycket örter vill man ju ha. Men du Måns, du då? Hur brukar du göra med fetaost? Ja, alltså jag tycker det är jätteanvändbart. Förutom att göra så här olika sallader, fräscha sommarsallader, så använder jag ofta fetaost i till exempel köttfärs. Att man gör små härliga köttbullar med blandade med fetaost och kanske soltorkade tomater eller färsbiffar. Så jag tycker den är jättegod i pasta. Även att man kan till exempel byta ut parmesanen mot fetaost. Det funkar jättebra. Otroligt god kombination. Eller som ett tillbehör till kyckling eller fisk. Mm. Funkar jättebra. Nästan också som ett komplement till. Alltså om man nu inte äter kött och fisk. Nej. Och stoppa in en hel feta i ugnen och grilla på den med grönsaker. Verkligen. Det är också väldigt tacksamt. Mm. Så den funkar ju väldigt bra både varm och kall. Det tycker jag är fantastiskt med den här goda osten. Får man smaka en persika? Ja. Mm. Fan vad gott alltså. Det här smakar de aldrig i Sverige. Jag tror det här blir perfekt när den är liksom, just att persikan är lite söt och sen så har vi det här salta och det blir härligt. Jag tror vi är helt rätt ute här faktiskt. Måns, hur stort skulle du säga att fetaost är i Sverige? Jo, men svenska folket älskar fetaost. Den grekiska salladen är ju en riktig hit som folk gör på somrarna. Mm. Fetaost säljs ju väldigt mycket. Och den grekiska maten är ju väldigt populär. Så att fetaosten har ju absolut en central plats i den svenska gastronomin numera. Men det var härligt tycker jag igår när vi var på marknaden och se vad grekernas relation till fetaosten är. De köper det ju i enorma stora bitar. Det är sådana här 2 kilos bitar som de skär upp i. Så det är inga problem att gå in i ostaffären och köpa 1 kilo fetaost om man skulle vilja göra det. Och det har väl också, det är väl en ost med ganska hyfsat lång hållbarhet också när man om det ligger, då ligger de ju i sådana här saltlake, den de har legat och gonat i ett par månader. Traditionen är ju att köpa fetaost i lösvikt, kanske 1/2 kilo, till och med 1 kilo i taget. Och det här med såna här packade bitar är ju lite modernare påfund för att liksom göra det lite enklare för den moderna konsumenten. Du, en annan sak som jag har märkt här i Grekland, de älskar dill. Ja, men det är ju intressant. Ja. Ja, men det gör jag ju också. Som svensk så älskar jag ju dill. Det är verkligen den färska örten framför alla här i Grekland. Ja, det är ganska intressant. Det var lite nytt för mig, men dill är kanske lite underskattat. Nu vill jag att du smular fetaost.
på detta. Här står jag och sover. Jag vill gärna att ha lite stora bitar. Ja, det uppenbarligen så gillar jag när det är lite större. För jag tycker om när man får in liksom en stor bit ost i munnen. Jag tycker det är härligt. Det är bra, Westman. Nu ska du få... Tack ska du ha. Rejäla. Jag är så glad att vi är på den här bakgården i Policastro där det växer mynta i vatten. Jag älskar det. Man kan gå och plocka ingredienserna direkt. Helt otroligt. Och apropå att plocka så är nog faktiskt den där pumpan... Så jag kylar in och hämtar den. Så hackar jag den här fina myntan så länge. Så där, nu har pumpan, brödet och till minst fetaosten fått jättefin färg. Ja, det där ser ju ljuvligt ut faktiskt. Då ska vi bara dressa på. Vi ska ha örter, vi ska ha hasselnötter och lite vinägrett. Så Måns, då har vi en kall fetaostsallad med persika och gurka. Gud, och ganska mycket örter och ganska mycket syra, för jag har både vinäger och citron i den. Sen har vi varm fetaost med pumpa och bröd och örter och hasselnötter och en vinägrett med honung. Vad vill du börja med? Ja, men vi får väl börja med det kalla då. Ja, det gör vi det. Persikorna med den salta osten. Lite gurka också. Väldigt härligt. Dillen blir perfekt där. Funkar ju med rosépepparna också. Ja, vad roligt att just du säger det. Ja, men den funkade bra med persikorna. Ja. Matchar den här lite fruktiga smaken. Det är bra tips. Och dill och rosépeppar, ja, men det blir lite spännande. Nu kör vi in här också. Det här ser ju så spännande ut. Alltså. Jag tar från samma tallrik. Åh, vad krispig den har blivit på pumpan. Fetaosten ändrar ju lite karaktär, den blir varm, den blir lite rundare i smaken. Jag tycker det blir jättegott. Verkligen. Det här måste vi vara jättenöjda med, att visa hur fetaost kan serveras både varm och kall. Och att det blir fantastiskt gott fast på lite olika sätt. Ja, verkligen. Och jag är säker på att det här är lika gott där hemma i Sverige. Som här på en bakgård med skällande hundar och gassade sol och bilar som kör och allt som händer. Ja, det tror jag också. Så då tackar vi för oss.